Ja, hej, jag heter Olle Offerdahl. Glad att få vara här och presentera TC Connect. Jag har varit chef för TC Connect i, sedan i augusti. Jag var varit ordförande innan. Vi börsnoterades i juni förra året och fick lite hiccup där under hösten så att vi gjorde en del förändringar. Jag kommer att berätta mer om det. Vi är väldigt annorlunda det är förra väldigt intressanta företaget. Vi sysslar med Something completely different. Det här är en bild från Ålesund från Norge. Jag kommer från Norge, så att, eh, det är min, eh, mitt hemland, men jag har ju lärt mig svenska och eh, ursprunget i det här företaget är Telenor Radio och eh, Ericsson Radio. Så det är liksom starten på hela det här företaget som har funnits väldigt, väldigt länge, mer än 40 år. Eh, TC Connect idag är en företagsgrupp som fokuserar på högteknologi och på säkerhet inom radio och inom passersystem och övervakning. Eh, vi har mer än 40 års erfarenhet, så vi har funnits väldigt länge, som är lite annorlunda mot andra mindre företag eh, som är på, på First North. Eh, vi har då installerat mer än 150 komplexa system inom radio och kommunikation. Och idag så jobbar vi med överföring av tal och data, eh, passera och övervakning, och eh, larm och IT-säkerhet. Vi har tre bolag. av Teknik, TC Connect Sverige och TC Connect Norge. Och just nu så heter eh, mamman TC Connect, men vi håller på att se över det för att få ett mer neutralt namn till, till moden. Eh, vi jobbar då med, eh, som vi brukar säga, väldigt fina kunder. Och de är väldigt fina, men de är väldigt krävande. Så vi jobbar med Statoil. Och Statoil så installerar man då ett radionät och ett kommunikationsnät på en plattform. Och ska det fungera, och det är väldigt viktigt att det fungerar, vi installerar en kranradio. En kille som är kran så sitter och får supply in till en plattform. Krockar den med plattformen så kostar det en miljard per dag. Så det går inte. Så det är väldigt hög kvalitet, väldigt hög krav på dubbla system och det är liksom vårt ursprung och det är därför vi kommer. Och Det är därför vi då har vår affärsmodell, hur vi jobbar, försöker vi installera även i mindre projekt och som inte är så krävande som den här plattformen. Att vi designar, vi installerar, vi leder projekt, vi producerar, vi har ett eget nätverk i Norge som vi använder, ett eget tetranätverk nätverk och service och support. Och när, när vi efter många av de här kunderna är publik sektor, som jobbar åt eh, stater och kommuner och poliser och, och eh, sjukhus. Eh, och då är det upphandling. Är det upphandling så pressas priset. Och det enda sättet för företag där priset pressas är att vara extremt effektiv. Så därför är den här affärsmodellen och arbetsmodellen väldigt viktig för oss. För på det viset så kan vi vara effektiva även med, med låga priser och tjäna pengar. Och de här kunderna som står här uppe till höger är, är väldigt krävande så att det går inte att få eh, väldigt höga marginaler. Så eh, det är liksom ett, eh, grundpelare, en DNA i företaget. En annan är att vi jobbar med väldigt eh, stora och världsledande leverantörer. Och stora leverantörer, vi har då ensamrätt för Airbus och Motorola i Norge. De väljer naturligtvis distributörer och försäljningsorganisationer som har gjort det förut, som kan installera och som har en hög kvalitet i sin leverans. Och vi jobbar då med de här olika kommunikation och säkerhetssystem, Och PA-alarmsystem, och systemintegration och kontrollrum. TC Connect i Norge omsätter ungefär 130 miljoner. Anska Birkeland det är, är vd. Han har varit i firman i 15-16 år och har en väldigt lång erfarenhet. Eh, där jobbar vi med, uteslutande med tetranätverk. Tetra det är alltså kommunikation som blåljus har. Polis och, och, och eh, även eh, militären. Så att vi installerar digital radio, vi installerar... Exempelvis så har vi all kommunikation på Gardermoen flygplats. många har varit där. Så all kommunikation som sker, som inte är eh, tornet till flygplanen, men all annan. Det jobbar 3000 människor där som har en, en egen telefonisystem och kommunikationssystem. Så händer det någon kris där så får alla eh, larm samtidigt, vilket inte händer om du har en gps för då eh, kraschar systemet. Säkra kommunikationslösningar till offshore, oljeriggar industrianläggningar, vi jobbar med bergrum, vi har ett eget nätverk, ett Tetra nätverk som då jobbar i Uppsala-regionen, så att tåg och tunnelbana i Oslo använder sig av vårt nätverk och polisen. Så att det här är då de kunder vi har där och i Sverige så är vi lite mindre, det är ursprunget Ericsson Radio, Kumla och vi är fortfarande i Kumla, vi har två gubbar i Stockholm. Patrik, eller Robert som är på bilden här, han har varit länge i företaget. blev vd i höstas, när vi bytte chefer lite här och där. Sverige jobbar med Rakel, och Rakel heter då Teatranätverket i Sverige. Inomhustäckning. Jobbar med... Det står inte Kammarkollegiet, det innebär statliga myndigheter. Och, och det, vi, vi säljer till dem som man inte får berätta vilka man säljer till, om du förstår vilka det är. Eh, Vi säljer till Trafikverket, Vattenfall också och eh, har ungefär samma affärsmodell som det norska bolaget med större projekt. Men, men Norge är lite, lite bättre och lite större i, i vad gäller volymen på projekten. AW är ett företag som vi köpte förra året i tanke att växa gruppen med ytterligare företag och ytterligare produktområden. AV ett Teknik är ett säkerhetsbolag. Jobbar med passersystem in och ut i dörrar, och koder och kort. Eh, alarmsystem om det händer något. Tjuvlarm, brandlarm. Vi är inte så mycket inne i brandlarm men mest eh, andra typ av larm. Videoövervakning. Det sitter ju kameror överallt snart. I kommuner, i byggnader och, och på offentliga platser. Och den här marknaden är satt i en extrem tillväxt. Eh, när vi förvärvade företaget i augusti, vi började väl då i, i maj någon gång och pratade med dem, så omsatte de 8 miljoner. Eh, förra året är, är omsättningen över 20 miljoner. Och det har vi då kommunicerat. Så att det, det här är satt i, i en väldig tillväxt. Och en del av hemligheten är att de leverantörer vi har är två stycken, framför allt, som heter Honeywell och Taiko. Och Det är två amerikanska tillverkare som är världsledande och de amerikanska företag som installerar i Europa sina säkerhetssystem använder bara de här två leverantörerna. I Sverige finns Securitas och Stanley och, och Axis och lite sånt där. Men det får man inte använda om man heter Coca-Cola eller om man heter eh, Citibank eller Accenture utan då använder man den här tekniken. Och därför får vi och vi har då eh, byggt upp en bra relation och vi får eh, stora kontrakt där. Så att det här är, har också väldigt fina kunder. Vid H&M har vi installerat 800 såna passersystem som man då ifrån Stockholm kan se vem går in och vem går ut av personalen i, i, i de som jobbar i, på H&M i 800 butiker i Asien. Eh, och det hela styrs eh, centralt så det kallas då Global eh, system och Global control. Väldigt spännande bolag och fungerar väldigt bra. Per Lindstrand är en sån här supersmart kille som kom från Teknis, ung och är väldigt duktig och driver det väldigt fint. Okej, okay. mål och vision är att bygga en, en lite större grupp av mellanstora teknikbolag som också är ledande inom sina nischer. Och vi är väldigt väldigt picka med att det ska vara lönsamma företag som också har tillväxtpotential. Vi har mål på att växa med 10 vi har mål på att göra 10 procent nettovinst. Eh, och det här är lite mer om vår affärsmodell. Eh, och, och vi tror, jag tror väldigt mycket på en decentraliserad kultur. Eh, jag har jobbat väldigt länge, och varit VD i säkert 30 år i olika företag i olika branscher och lärt mig att när du får ner ansvaret längre ner i en organisation och du får någon tydlig profit center, eh, det är då det händer saker och ting. Jag har köpt väldigt många företag och integrerat och lagt ner ekonomiavdelningar, produktion och det går åt pipan. Så jag har gjort många fel och, och har lärt mig att det här sättet är ett smartare sätt att växa. Och, och vår idé är att hitta då, eh, teknikbolag som har ett speciellt utseende. som har en stark marknadsposition som jobbar med långa kundrelationer. Har du en lång kundrelation då har du en bra leveranskvalitet. Eh, och då tjänar du pengar, annars är det svårare att tjäna pengar. Vi pratade tidigare om hur man värderar man bolag. Jag tror mycket på människan. Det gäller att hitta duktiga människor. Hittar du duktiga människor så hittar du bra företag. Vi är ett teknikkoncern så vi söker företag med en hög tekniknivå med höga förädlingsvärden. Det blir högre förädlingsvärde om du har egna produkter än om du köper ifrån Hanuell. Så ju mer du kan utveckla din egen eh, tillpassning, system, integration, eh, ju enklare är det att få höga marginaler och tjäna mer pengar. Och så säger vi att de här företagen, de får leva sitt eget liv. De har tillgång till koncernens finanser eh, och kan växa med hjälp av dem och eh, nätverk och, och management support. Eh, vår, vår strategi i koncernen och vår strategi för varje bolag är Organisk tillväxt, eh, håll ögonen på lönsamhet och förvärvsdriven tillväxt. Så även de bolag som finns eh, jobbar med förvärv för att växa. Eh, och vad det gäller organisk tillväxt så jobbar vi inte på något konstigt sätt utan som eh, många andra företag. Eh, vi försöker hålla oss inom de teknikområden vi, vi finns. Vi vill bygga ledande position i nischer. Vi är ett litet företag och vi letar efter små och medelstora företag. Då kan du inte vara Ericsson utan du måste hitta en nisch. Men i den nischen så ska du ha en ledande position och vara nära dina kunder. Vi håller också på i de bolag vi har att bredda kunderbjudandet. Om du säljer ett stort radiosystem till ett tågsystem i Oslo så kan du också sälja alarmsystem och du kan sälja andra typer av SOS telefoni och kabeldragning och så vidare. Du kan sälja mer till den kund du har och vi har stora kunder som tillåter det. Och vad det gäller lönsamhet så tror vi på förädlingsvärden, titta på marginalen. Tydlig prisstrategi, ofta är företag för slapphänta med priser och betalningsmodeller eller man tänker inte på det. Och jag har jobbat 15 år i riskkapitalbolag och ser att när man kommer in i företag och ser vad man kan man förbättra så är priser intäkter mycket lättare. Och Det är också mycket roligare att jobba med än kostnader som man också ska göra naturligtvis. Och sen det som står längst ner här på lönsamhet, medarbetare gör skillnad, hitta bra människor så löser det hela sig självt. Och sen vad det gäller förvärvsdegen tillväxt, återigen hitta en bra ledning, hitta en bra affärsmodell och hitta lönsamma företag som finns i tillväxt. Vår filosofi bygger egentligen på samma sak, ledarfilosofi, ledarskapsfilosofi. Och de här bilderna, när jag träffar företag som vi skulle vilja köpa och komma in hos oss, då gäller det att sälja sig, vad är vårt koncept så att de vill komma till oss. För vi letar efter entreprenörer och affärsmän. Och de vill inte att någon annan bestämmer. Och jag vill inte heller att någon annan bestämmer. Om de har rätt ambition, om de har rätt tänk vad gäller utveckling. För det måste alla ha. En strategi för utveckling av sina medarbetare. Det är alltid mycket bättre att utveckla eget folk än att försöka köpa in. Det är dyrt och du misslyckas hälften av gångerna. Och det tar för lång tid att byta ut. Så att eh, utveckla ditt eget bolag, din egen affär och dina egna medarbetare. Eh, och sen det här, VD har kontroll över helheten. När vi köper ett företag så heter det AV Teknik och det fortsätter att heta AV Teknik och de får ha sin affärsmodell och sin organisation och sitt system eh, och vi pushar och hjälper dem för att eh, växa och det enda vi kräver är att de har en strategi för hur de ska utvecklas. Ekonomi då. Och det är ungefär som föregående talare, man kan inte säga så mycket. Man, man, jag får fem, sex mejl per dag av aktieägare. Hur går det? Och kan du ge lite prognoser? Och varför kan inte ni berätta vilka affärer ni har fått? Och, ja, ni känner igen det Och vi kan inte säga någonting. 9 mars så har vi eh, bokslut, rapport och då kan vi berätta lite mer om hur förra året har gått. Det här är då siffror från tredje kvartalet och, och det är inte så kul att ge eh, minus. Och det var väl en bakgrund till att vi bytte ledning, vi bytte strategi, gick ifrån det här att bygga ett stort företag till att splittra det till tre och kanske fler framöver om vi lyckas med vår strategi. Så att vi tog en del smäll där och vi hoppas att vi kan visa på att det är åtgärder som vi då genomförde, vi drog ner kostnadsnivån med 7 miljoner genom att avveckla människor och dra ner kontor Framförallt i Norge. Och Norge var liksom det stora, hade byggt upp en stor organisation för stora projekt som inte kom. Och när man jobbar med stora projekt, speciellt inom offshore, så ibland så tar det väldigt lång tid innan det beslutas. Och nu har det beslutats i december så att nu är det lite roligare i Norge. Eh, och, och ni ser ingenting vad som står där på balansräkningen men det, är, det är som är intressant, som Patrik var inne på, att vi har inga skulder. Och det är bra. Ett företag som växer som vi, vi har inte massa pengar i kassan men vi måste hitta finansiering till vår tillväxt. Och börjar man resa med att inte ha skulder så är det bra för då kan vi lägga på lite skulder i balansräkningen som har ungefär 60% soliditet idag. Aktien, ja, lite, vi, vi har en ägare och det är två riskkapitalbolag i London som jag har jobbat med tidigare som fortfarande är huvudägare. Och När vi noterade så fick de skriva på ett avtal att behålla aktien i 12 månader. Och det är naturligt, att så gör man för att annars så blir det för mycket aktier ut och ingen vet vad det är för företag. Och Det blir en stabilitet. Och det har ju varit väldigt stabilt, men inte så roligt kanske för aktieägare. Och det beror bland annat på att det är väldigt Nu ser man inte det det här. Men det är väldigt liten handel. Eftersom 66 de säljer inte alls, resten säljer. Så det finns inga stora poster. Däremot så finns det en, en möjlighet att köpa aktier för en stor fond utanför börsen av den här ägaren inom den här 12 och, och Det försöker vi också få till för att få ett, en bättre ägarbild framöver som består av institutioner och stora ägare. Så det är ett annat område som vi jobbar med inom företaget. Vi har nu ungefär 850 aktieägare väldigt aktiva och det är jättekul och, och de har väldigt mycket frågor och skickar frågor till mig och min ledning och jag säger du får inte svara på någonting, det är farligt. Eh, så att vi ger samma information till alla och speciellt naturligtvis affärer och siffror. Eh, så att eh, så, så ser det ut. Eh, de senaste dagarna har aktien gått upp och så går det ner igen så att det, det, man får se det där långsiktigt. Jag är en eh, Ja, jag är i alla fall en, en relativt stor aktieägare och, och går in i det här för att jag tror mycket på bolaget, jag tror mycket på branschen eh, och jag tror att vi har stora möjligheter. Så att, eh, det, är, det här är några bilder som bara beskriver, vi ser att kurvorna går upp, här, det, det, hur ser marknadsmomentum ut i marknaden i vår bransch? Ja, abonnemang, de som säljer det här, det växer med 8-10%. Oljeinvesteringar, det är en enorm tillväxt nu i Norge. Nu är oljepriset över 60 dollar och det var 25 här för inte så länge sedan. Så att det är en enorm kraft i utvecklingen av offshore just nu i Norge. Och att vara med på det racet det är naturligtvis bra. Och det här är samma som den här informationen om, om Sen så globala säkerhetsmarknaden eh, växer ju också så det knakar och tittar man då på det område vi finns i, Norden, så växer det ännu fortare. Ja, en av de sista bilderna tror jag, det här är då eh, biometrics. Inom säkerhetssystem, det säkraste som finns att, att identifiera sig med är naturligtvis kroppen. Och det kan du göra på många olika sätt med ögon och ansikte och händer. Och det, det absolut säkraste sättet säger de här teknikerna, det är att mäta ovanpå handen. Vein. för här finns det en massa blodådror, ja, ni kan ju det här. Eh, och det är väldigt olika för människor, inte ens eh, enäggstvillingar har samma hand eh, om du läser ådror. Och, och, eh, och det har vi bland annat sålt i OKG, kärnkraftverket i Oskarshamn, eh, till några banker nere i, i, i Tyskland där det är väldigt mycket bankvalv eh, oh, där man tju, tjuvar kommer och så här så att, och det här är naturligtvis, I framtiden så har ju ingen en nyckel. Jag har ingen ett kort. Ett kort kan man ju tappa. En kod kan man ju ge till en kompis. Utan man har ett finger eller ögon eller ansikte. Och det här kommer över hela världen. Jag läste nu att Dubai ska införa passlöst system. Och, och System som är, är... Du har ingen boarding pass. Utan du kommer in, registrerar dig och så vet man du vet, vi får ta reda på vilket flyg ska gå till. Så det, det blir mycket enklare och mycket snabbare eh, att eh, använda den här. Så det är jättespännande. Och vi har agenturen för fem sådana här olika typer för att lära oss. Eh, ett ansikte från eh, Ryssland, eh, en, en sydkorean i händerna ja, och sen så Fingerprints och, och, och naturligtvis vi, vi har något som heter Invixium som är en av de största kanadensarna i marknaden. Ja, det här är biometri. Det växer ju enormt. Och det, att hänga med på det tåget är spännande. Och så får vi se hur mycket pengar det är. Just nu så är det inga pengar i det här. Fingerprint Cards säljer ju liksom algoritmer och sånt där, men vi är ju den som säljer själva apparaten till att öppna en dörr och så. Så här, låsa upp låset. Ehm, det är spännande. Så Det är, här är en ledning, styrelse jag har tyvärr inga eh, tjejer i ledningen men vi har en kvinnlig ordförande i Malin Jonsson som kommer från Telia och har jobbat länge och chef på olika nivåer. Eh, och jag är eh, också styrelseledamot för jag var tidigare ordförande. Niklas är vd för Cybercom, ett IT it-konsultbolag och har varit med länge. Och Petter är, är konsult, konsult för, för Ascend som också varit med ett tag. Voila, that's it.